Hejsan, hejsan allihopa! Vad roligt att få vara med er från hemmaplan här idag på Vision Sverige. Jag heter alltså Mats Nyholm och jag var lite extra finklädd idag för min pappa fyller 80. Så jag sitter på hemmaplan och ska snart på fest. Tänkte därför också ta och knyta an lite till det temat, nämligen att gratulera dig. Stort grattis till dig. Det kan ju hända att du fyller 80 år idag. Det är inte särskilt troligt, men jag gratulerar dig för att du har idag möjlighet att komma nära Jesus Kristus. Idag har du möjlighet att få en djup mening med ditt liv. Idag har du möjlighet att få förlåtelse, helande, upprättelse och ta emot Guds tankar och framtid. Vi ber. Jag tackar dig gode far i himlen för att vi i all enkelhet får mötas så här idag. Får nalkas dig genom din ande och ditt ord. Gå dig till mötes. Vi tackar dig för att vi kan säga grattis till varandra. Att vi får ta emot gratis från dig. Att du har genom din nåd, genom ditt kors och genom din uppståndelse blivit vårt svar, ja, lösningen på våra problem och förehavanden. Herre, möt oss du nu denna stund. I Jesu namn. Amen. Ja, gratulerar. Du som är människa har fått den mest fantastiska gåvan, tänkbara gåvan, nämligen möjlighet med relation med Gud. När vi öppnar dagens boktips och alla dagars boktips, Bibeln, då märker vi redan på de första sidorna hur det är fallet. I skapelsen så visar Gud liksom en spegel av vem han är. I dess funktionalitet och skönhet så skönjer vi skaparens spår. Men snabbt så blev det inte bara fallet att vi kunde skönja hans spår. Utan det kom ett annat fall också. Nämligen ett syndafall. Där människan skulle på just det trädet som hon inte skulle på. Gud visar redan i första kapitlen i första Mosebok hur god och generös han är. Han låter människan njuta av hela lustgården och varnar henne bara för att ta del av ett enda träd som hon inte kunde hantera. Och ändå skulle hon på just det träd. Mm. Det är så där med oss ibland, vi människor. Min son Noah har sagt till mig någon gång: pappa, tänk inte på gurka. Svårt att inte tänka på en gurka då. Ja. Syndafallet blev tyvärr ett faktum. Människan valde att lämna Gud. Valde att lita mer på sin egen förmåga. Trots att vi inte ens planerat att bli till. Trots att vi vet att egentligen klarar vi oss inte själva, varken i livet eller hur skulle vi klara oss genom döden själva? I första Moseboks tredje kapitel ropar Gud efter människan. Människa, var är du? Adam, var är du? Gud som vet den exakta kvadratmillimetern människan befinner sig på. Han vet exakt var hon är någonstans. Och ändå så frågar han
Som alltid när Gud ställer frågor. Inte för att få mer information, utan för att bli till hjälp och välsignelse för andra. Människan hade inget bra svar på vad hon var, för hon hade ju gömt sig. Och vi märker genom Bibeln sen hur hela Gamla testamentet är liksom Guds räddningsplan som kommer i funktion. Hur han sänder person efter person, profet efter profet, rörelse efter rörelse, för att försöka nå tillbaka till det som betyder allra mest för honom, nämligen människan. På modern individualistiska, nämligen dig. Av allt som Gud värdesätter. Och visst är vi överens om att han har gjort mycket fantastiskt bra. Bara se i skapelsen. Så mycket fantastiskt bra. Och som kronan på verket är människan. På tidningssvenska skulle man kunna säga. Människan är högst upp på Guds 10 topplista. Du är hans ögonsten. Och därför han kämpade så mycket genom hela Gamla testamentet. Kämpade så mycket för att få tillbaka relationen med människan. Som han så saknat. Som han längtar efter, hur han svettas och vrider sig. Nästan ångrar sig. Bara för att komma tillbaka till relationen med henne. Och om du någon gång har kommit till sista boken i Gamla testamentet, till Malaki bok, så kan man nog tycka när man har läst igenom Gamla testamentets 39 böcker. Oj, oj, oj. Vad Gud har gjort mycket. Han har gjort allt för människan. Men så öppnar man bara första sidan. Första sidan på Nya testamentet. Och då märker man att Gud, han har bara börjat. För i Nya testamentet, där gör han allt för människan. Han sänder sin enda son, Jesus. Han sänder Jesus för att undervisa. För att låta liv och lära bli ett. För att dö och bära människans skuld på sig. Bli Guds offerlam för världens synder. Därför är den kristna tron ett så fantastiskt budskap. Att Gud kom till himlen. Ja, han har alltid varit i himlen. Han är här i himlen. Men han kom också till jorden. För din och min skull. Han gjorde det för att han älskar oss så mycket. Gud älskar ju inte bara med tal. Utan med tal och gärning. Och den kristna tron är så goda nyheter. Att det hänger på vad Gud har gjort. Att vi får relation med honom. Att vi får ta emot det vi behöver i våra liv. Och en garanti för evigheten är hans son Jesus. Jesus bröt dödens makt i sin död och uppståndelse. Han besegrade djävulen. Och han gjorde det. Som liksom fick störst skillnad av alla gärningar i historien. Han eliminerade människans tre största problem. Synden, döden och djävulen. Ja, tänker du, mina största problem, om du visste Mats hur stora problem jag har. Om du säger att vi har våra tre största problem gemensamma. Och de har Jesus gjort någonting åt. Därför får vi idag stanna upp det här på en vanlig torsdag och ta emot från honom. Gratulerar du människa. Du är älskad av Gud på riktigt. Och du kan genom att öppna dina händer och öppna ditt hjärta be och ta emot från honom idag. Gode far i himlen, att du älskar oss så mycket. Och att också den som lyssnar på den här sändningen och är ovan att gå i kyrkan eller ny i tron eller
inte har så många vänner runt sig som uppmuntrar till att söka dig. Tack att du särskilt välsignar den personen idag på den här lilla sändningen. Och att vi får stråla samman i dig. Och se hur du genom alla våra livsomständigheter låter allting samverka till det bästa. Genom tron på dig, Jesus. Vi ber också för den här lilla stunden som är kvar av sändningen. De här 10 minuterna eller den här kvarten. Fader. Välsigna du var och en som lyssnar. Och hjälp oss att lägga våra tankar och motiv hos dig. Amen. Ja. Det är därför predikanter tycker så mycket om att predika. Det är därför evangelister har så mycket att säga. För att den kristna tron är så livsförändrande, fantastiska, ja, goda nyheter. Och i kyrkan har vi också ett kyrkoår som liksom i bästa fall kan inrymma något av trons, Bibelns och kyrkans rikedom. Och i det kyrkoåret nu så är vi precis liksom i slutet av fastan och inför påsken. Det är ju palmsöndag nu på söndag. Och en text som har talat väldigt starkt till mig i fastetid. Det är en text som vi alldeles nyss läste en söndag i Svenska kyrkan. Som handlar om en far och en son. Pappan hette Abraham. Sonen hette Isak. Om du vill läsa med mig så kan du slå upp Bibeln i Bibelns första bok. Första Mosebok kapitel 22. Och så ska vi där läsa en liten bit. Från vers 1 och framåt. Du kan gärna lyssna om du vill. Och vill du slå upp Bibeln på bibeln.se. En bibelapp. Eller pappersbibel. Så är det första Mosebok kapitel 22. Vers 1. Och framåt. En tid härefter hände sig att Gud satte Abraham på prov. Han sa till honom: Abraham. Han svarade: Här är jag. Då sa han: Ta din son Isak, din enda son som du har kär, och gå bort till Moria land och offra honom där som brännoffer. På ett berg som jag ska säga dig. Va? Kanske Abraham undrade. Men han hade lärt sig hur man svarar Gud när Gud talar. Han svarade: Här är jag. Gud sa till Abraham att han skulle ta Isak, sin enda son. Som man har så kär. Som liksom allt hängde på. Som hela framtiden, förbunden, ja, Guds gemenskapen för folket hängde på. Och så sa Gud att han skulle offra Isak. I Moria land. På ett berg. Som Gud skulle säga honom. Tänk. Och här kommer min son hem. När jag talar om en far och en son. Från Bibeln. Hej då. Jag läser vidare från vers 3. I det följande morgon lastade Abraham sin åsna och tog med sig två av sina tjänare och sin son Isak. Och sedan han hade huggit sönder ved till brännoffer bröt han upp och begav sig iväg till den plats som Gud hade sagt honom. När nu Abraham på tredje dagen lyfte sina ögon och fick se platsen på avstånd, sa han till sin tjänare: Stanna här med åsnan. Jag och gossen vill gå dit bort. När vi har tillbett ska vi komma tillbaka till er. Abraham, han lyfte sina ögon på tredje dagen. Det är inte första gången.
Någonting stort händer på tredje dagen när vi läser i Bibeln. Notera också att han var noga med att tillbe. Han var inte främst noga med att ifrågasätta. Även om man kan undra hur tung och svår den här färden var för Abraham. Många har ju sagt att den var väldigt hemsk för Isak. Ja, kanske var den jobbig för Isak. Men nog var den värst för Abraham. Står i vers 6 och vidare. Och Abraham tog veden till brännoffer och lade den på sin son Isak. Men själv tog han elden och kniven. Och de gick så båda tillsammans. Då talade Isak till sin far Abraham och sa: Min fader. Han svarade: Vad vill du, min son? Han sa: Se, här är elden och veden. Men var är fåret till brännoffret? Abraham svarade: Gud utser nog åt sig fåret till brännoffret, min son. Så gick de båda tillsammans. Ja, Isak, han kände nog också att det är någonting som inte är rätt här. Det är något som saknas. Eller han kanske kände på sin far Abraham att pappa verkar väldigt spänd idag. Vad kan det vara? Och så undrar han ju vad fåret var helt enkelt till brännoffret. Gud utser nog åt sig fåret till brännoffret, svarade Abraham. Vers 9 och framåt. Första Mosebok kapitel 22. När de nu hade kommit till den plats som Gud hade sagt Abraham, byggde han där ett altare och la veden på det. Sen band han sin son Isak och la honom på altaret ovanpå veden. Och Abraham räckte ut sin hand och tog kniven för att slakta sin son. Då ropade Herrens ängel till honom från himlen och sa: Abraham, Abraham. Han svarade: Här är jag. Då sa han: Låt inte din hand komma vid gossen och gör ingenting med honom. Ty nu vet jag att du fruktar Gud. Nu då du inte har undanhållit mig din ende son. När Abraham lyfte upp sina ögon fick han bakom sig se en vädur som hade fastnat med sina horn i ett snår. Abraham gick dit och tog väduren och offrade den till ett brännoffer i sin sons ställe. Och Abraham gav den platsen namnet Herren utser. Nu för tiden heter den berget där Herren låter se sig. Gud hade som vanligt koll hela vägen. Ville Herren att Isak skulle lida? Nej. Ville han att Isak skulle dö? Nej. Ville han att Abraham skulle döda? Nej. Men visste Gud att Abraham behövde bli prövad? Ja. Visste Gud att Abraham behövde frukta Gud? Ja. Blev det här en väldigt god lektion för Abraham i vem man har som nummer ett i sitt liv? Ja, det blev nog det. Och framtiden, enligt Guds löften, fick bli så välsignad som vi ser i de kommande verserna. Vill då Gud att vi ska prövas på samma sätt? Ja, som Nya Testamentet säger så ska vi tacka Gud för våra prövningar. Och se hur de får leda till uthållighet, fasthet och tro. Tänk på en vän till mig som har prövats mycket. Hon sa till mig en gång att ja, nu har det varit kämpigt. Men jag vet inte, i backspegeln i varje fall, om jag skulle velat vara utan det.
Vad vi vet är också att Abraham behövde inte offra sin son. Och du behöver inte offra din son om du har en son. Jag behöver inte offra min son, Noah, som precis kom in här från skolan och tyst försökte sätta sig vid tv-spelet. Nej, för Gud offrade sin son för oss alla. I de bibelorden i Nya testamentet som Jesus, så älskade Gud världen så mycket att han gav den sin enda son. Jag skulle aldrig ge bort min son Noah till någon av er. Fast ni vore skickliga vissa föräldratekniker eller metoder. Men Gud, han gav sin son. Och inte bara till den som var skicklig förälder eller godkänd vårdnadshavare. Utan han gav sin son till var och en som vill tro. För var och en, som en engelsk bibelöversättning säger, to whosoever believeth in him. Gud gav, så visar han världen kärlek. Han ger och ger och ger. Och det allra mest fantastiska han har gett är sin son Jesus Kristus. Han gav sin enda son för att vi inte ska gå under, utan ha evigt liv. Och även om vi kan orda mycket i religiösa debatter och vi kan nyansera olika och sådär, om vi liksom tar bort lite av debattsurret, är det inte så att du egentligen också känner i ditt hjärta att du har en själ och du är skapad med ett syfte för evigheten? Inte bara här och nu. Inte bara på jorden. Vi människor har ju så stark evighetslängtan så vi till och med försöker uppfinna sätt på jorden för att bli eviga. En del fryser ner sig själva när de dör för dyra pengar för att sen kunna, när vetenskapen, som egentligen är en mängd teorier men som ibland nämns som en allenarådande lösning, när vetenskapen har kommit så långt som man kan frysa upp och återuppliva människor, så kan de frysas upp. En del som inte har råd med hela kroppen fryser bara ner huvudet. Ja, det låter ju väldigt snurrigt, eller hur? Men det uttrycker nog vår längtan efter att leva för evigt. Och här ger Gud sin enda son Jesus som svaret på vår djupa längtan att leva för evigt, att inte dö. För att var och en som tror på honom inte ska gå under. Om du inte vill gå under, då ska du ge ditt liv till Jesus. Han kommer aldrig att svika dig. Han kommer att vara dig trofast när alla andra lämnar. Som saltaren sjunger ut, ropar ut, psalmisten. Att den som hoppas på Herren kommer aldrig att stå där sviken. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, så som det var av begynnelsen, nu är och skall vara, från evighet till evighet. Amen.